Hej, nu tänkte jag att vi ska prata lite grann om enhetsomvandlingar. Och då är det volym vi ska omvandla. Många av er kanske tycker att det är lite klurigt att omvandla från vårt metersystem till vårt litersystem. Nu tänkte jag ge er en liten förtydligande, så förhoppningsvis i fortsättningen så har ni inga problem att förstå det. Här i mina händer så håller jag en kubikdecimeter. Och en kubikdecimeter ser man ju att det är på grund av att den har sidan 1 decimeter åt alla håll så. Dessutom så har jag tagit med mig 2 förpackningar. Den ena är en klassisk liter mjölk. Så, och vi har dessutom en liter juice här, apelsinjuice. Det står här nere att det är en liter även om det syns väldigt lite. Det sägs att 1 kubikdecimeter ska rymma 1 liter. Och nu tänkte jag kolla om det verkligen stämmer. Därför så har jag tagit med mig en tratt också. Så vi ska kunna hälla över här och se om, ja, är det verkligen så? Jag tar tratten här och så tar vi den här liter juicen och så häller vi i kubikdecimetern. Som faktiskt har ett litet praktiskt hål i sig. Så där, hälla. Ser vi här, nu är drygt halva. Ja, kanske stämmer det här. Jajamensan. Titta, det stämde precis där. Exakt, och ingenting spillde jag heller. Då kan vi alltså konstatera att 1 liter och 1 kubikdecimeter är samma sak. Därför tänkte jag att vi ska skriva det på tavlan. Vi har alltså 1 liter är samma sak som 1 kubikdecimeter. Det skriver man ju så, 1 kubikdecimeter. Jag tänkte att vi fortsätter det här och tittar på hur det hänger ihop med deciliter, centiliter och så. 1 liter, det är ju samma sak som 10 deciliter. Förkortar vi så, DL. Och det är ju på grund av att deci betyder tiondel. Och här har vi liter, då blir det tiondels liter. 10 stycken tiondels liter är samma sak som 1 liter. Och om vi ska skriva här i metersystemet så får vi att det här är samma sak som 1000 kubikcentimeter. 1000 kubikcentimeter. Och 1 kubikdecimeter är alltså samma sak. Vi tittar också på centiliter. Vi har 100 centiliter. Centi betyder ju just hundradel. Har vi 100 hundradelar, hundradels liter så får vi 1 liter. Och då är det samma sak som 1 miljon kubikmillimeter. Alltså 1 kubikdecimeter, 1000 kubikcentimeter och 1 miljon kubikmillimeter är samma sak. Nu tänkte jag att jag ska fråga er här om ni vet hur många kubikcentimeter det går på 1 centiliter. Ja, det kan vara lite klurigt att se det, men om man förtydligar så kan man ju tänka att 100 centiliter, det vet ni ju att på litersflaskor och sånt så står det ju oftast 100 centiliter istället. Det är samma sak som 1000 kubikcentimeter. Och då blir det kanske lättare att se här att vi kan stryka 2 nollor där och 2 nollor där. Då ser vi att 1 centiliter är alltså samma sak som 10 kubikcentimeter. Då kan vi skriva det här. Så, då var vi klara.